Spela alla glada och välkommen till en ny film. Sitter här och organiserar upp mina beten inför morgondagens fiske. Tänkte ge lite tips på vad jag brukar fiska med när det är kallt ute i vattnet till gädda. Det är väl en 2 grader i vattnet ungefär. Tailbeten. Här är en McTail med Big Tail som jag brukar fiska väldigt långsamt. Precis ovanför botten då gädden ofta står och trycker där. Även ett lite mindre tailbete kan funka bra ibland. Inga regler utan undantag. Men generellt så brukar jag fiska lite större beten. Som sagt, väldigt bottennära. Då gäddorna så trycker på botten när det är kallt i vattnet. Och vill inte gärna attackera betena för långt håll. Så bottennära, lite större beten är tipset 3 från mig. Och då är det aldrig fel att sätta krokarna på ryggen så du verkligen kan studsa betet på botten. Ja, ni får hänga med mig på sjön imorgon. Får vi se om vi lyckas dra någon fisk. Let's fish. Så här går den av väl ut och fiska 6 december. Januari. Januari, fan menar jag. Då får man leka isbrytare också. Tjena alla glada, eller god morgon kanske säga. Klockan är 10:10 och vi har precis kommit ut nu. Fick leka lite isbrytare som ni såg innan. Här har vi Frank, eller Joakim som han heter egentligen, som vi ska fiska med idag. Det blir lite abborre och lite gädda. Får vi se om det blir något. Så jag länkar hans Instagram här också så ni ser den. Så då kör vi då. Let's fish! Då är jag på första spotten här då. Vi båda började faktiskt bli lite abborre, får vi se. Vad som händer om vi hittar någon betesfisk och sådär om vi går över på gädda. Jag börjar med en jig och Frank kör en vibrationsbete, en powerblade tror jag han kör. Ja, FG, vad är det? FKP va? Ja, FKP. Får vi se om det händer något. Det har faktiskt funkat jävligt bra här. Vi ligger på 9 meter nu ungefär. Det är 2 grader i vattnet. 2,2. Så det är inte jättekallt faktiskt för att vara 6 januari. Ska vi bara se om vi kan lura någon till hugg också. Oftast när det är så här kallt så är det ju... De äter inte lika ofta fisken utan... Oftast är det i huggperioder som är ganska korta. Men då är de väldigt aggressiva också. Och det är inte helt ovanligt när man fiskar så här att det... När du får en gädda eller en abborre att sticker ut en betesfisk i munnen också. För att när de väl jagar där så då brukar de jaga ganska ordentligt under en viss period. Så det gäller att ha betet i vattnet hela tiden. Ja, satt fisk här. Det är abborre skulle jag tippa på. Känns ganska bra, men det vet man aldrig. Ingen hållning eller? Jag vet inte. Antingen är det en liten gädda eller så är det en väldigt bra abborre tror jag. Då är den här bra tror jag. Det är gädda. Det var en slämp eller? Nej, jag tyckte också det var lite... Det var en liten slämp eller? Men det var roligt. Andra kastet idag så... Här är det en massa betsfisk också på eller något var. En liten gädda. Första för i år. Det är alltid något. Han får en puss och får gå tillbaka. Tack för fighten. Tog på en, jag vet faktiskt inte vad det är för jig, men en grön liten maskliknande. På en 15 gram skalle. Så vi kör på. Ja, såklart. Åh, där huggde jag också när jag satt smarta kameran. Jag hade precis fisk också. Tappade den precis. Åh. Reda. Jag
tappade mig in vid båtkanten. Det var kilospåre och kameran frös, skulle jag säga. Och då krokar Frank upp precis en fisk. Ja, det är roligt. Är det här abborre, då är den bättre, tror jag. Tyvärr tror jag att det är det. Ja, jag tror det. Hallå. Ja, är det en abborre så är den stor alltså. Den är riktigt stor. Nej, det kan inte vara. Det måste. Ja, det är det. Fuck. Ja, det är fisk. Fisk nummer 3. Ja, fan så kul. Det är väl, vi har väl kastat 20 kast tillsammans kanske. 20 kast tillsammans. Tre fiskar. Han kommer ju slita sig. Nytt. Nej. Ja, är du klar? Jag ser att du är på gång. Men den där abborren jag nådde att havsen gjorde jag precis vid båtkanten och sen så släppte den. Får vi se Frank hur den ser ut. En gädda. Snyggt jobbat. En bra start faktiskt. Ja men där är det tre fisk på. Ja. Ja, har vi fiskat kvart. Ja. Två små gäddor och en fin abborre vi tappar vid båtkanten. Men vi kämpar på. Se. Jag har tyvärr inte hittat betesfisken än. Riktigt. Så det är ju egentligen A och O när man fiskar så här. När det är så kallt i vattnet. Att hitta betesfisken. Oftast klumpar de ihop sig i bollar. Och då brukar rovfiskarna vara runt om. Och nu är det faktiskt bara 1,8 grader här. Så jag har gått ner 0,4 grader så. Medan vi byter spot ska ni få se mina tre bästa minnen, eller tre av de bästa minnen i alla fall från 2019. Det blir både lite bad, lite snygga kläder och lite sådär. Så kika in det här får ni se. Så tradition i min båt så har jag även att man drar PB så måste man ju bada. Inte lika skönt när det är 5 grader i vattnet, men vi kör. Och utan handduk också. Åh, fy fan. Och dra mig baklänges. Åh, fy fan. Fy fan. Outfiten. Vad tycker du Fredrik? Alltså jag är ju jättenöjd. Det känns bra. Jag har guldhandskar, håret, ja, finkammat, ja. Jag klarar mig från regnet, solen skiner. Så att det här, vi kan inte... Nej. Som du ser så är det en sjö som håller väldigt mycket näckrosor. Men vi har ställt oss nu på ett ställe där det är lite öppet vatten. Vi kommer ju kasta som sagt emellan här och försöka släpa våra beten över maskrosorna. Näckrosbladen. Och som sagt, Linus är redan igång. Fullt påklädd. Eller? Ja, det hugg också. Vad händer Frank? Var lite pikey. Jag såg en liten brant här och lite fisk. Kastade ut och Frank smackade i direkt. Jag inte ens gå ner. Nej. Det var en liten pikey. Pratade precis med Fredrik. Han är ute och fiskar själv i Norrköping. Han drog precis en
gädda på 95 cm. Så som ni säkert redan har sett i klippet innan. Kommer släppas innan den här filmen görs. Men det är ju jävligt troligt att 95 är ju bra faktiskt. Gädda idag, men det blir ju nästa dels bara båda grejerna, men så där är det ibland. Hittar inte riktigt betesfisken och då känner jag att det inte är värt att stå och kasta en makrabber eller något annat gäddbete, utan försöka söka lite med abborrigen på botten liksom. Både efter abbor och gädda. Ska vi göra lite käk. Frank, han har med sig ett stormkök där framme. Det är full gång, brinner som tusan där framme. Men jag kör en sån här barrel cook. Jag tycker att det är väldigt smidigt. Lätt att ha med sig, lätt att använda. Du har en sån här heating pack. Öppna den här påsen. Det här är själva heating packen. Du öppnar barrel cooken här. Tar ur den här metallmatlådan. Kastar i heatingpacken i den här. Som du ser här i. Sen på den här påsen finns ett streck som ni ser här. Som ni ser här. Bara fyller med vatten. Kan ta vilket vatten som helst. Jag kör sjövatten idag. Lite för mycket. Ungefär lagom. Häller i det här i. Slänger den här. Vänta på det här nu. Kommer få en reaktion efter 30 sekunder kanske. Kommer det här börja koka. På med den här matlådan då. I med din soppa eller vad du nu vill värma för mat. Stänger locket. Låter det stå 10-15 minuter så är maten klar. Kan fortsätta fiska. Bränns inte. Ingenting. Otroligt smidigt. Så jag kommer vänta på att det ska börja koka här eller få en reaktion. Sen häller jag i min gulasch som jag ska äta idag. Och sen kommer jag fiska i 10 minuter, en kvart. Innan jag sen kan äta maten. Supersmidigt. Skulle du vara intresserad av sån här, ta kontakt med oss via Instagram eller Facebook. Så får ni veta mer om priser eller veta mer om produkten. Så ja, sjukt smidigt. Får se när maten är klar. Så här blir den. Så där. Sitter här i målet av rök. Jävlar, det är så sjukt varmt blir det. I med gulaschen här bara. Stäng locket. Fortsätt fiska. Som sagt, det har inte hänt så jättemycket tyvärr. Jag går till lite grundare nu när vi lagar mat i en vik där det är lä, bara för att slippa kylan eller blåsen ett tag. Men jag har inte haft ett pet på typ 2 timmar snart, har vi inte. Riktigt segt är det. Sen hade vi inte förväntat oss ett rally kanske, men det började ju bra med 4 fiskar upp ganska omgående och sen bara dog det ut. Jag satte på en warpig nu. Ska vi se om kanske kan, om det går att lura upp någon liten individ här inne. Lite grundare. Det är 4 meter ungefär. En och en halv grad. Det är ju lite kallare här inne faktiskt. Än det var där vi var från början. Maten står och gottar till så här. Värmer sig i det sista. Snart käkar lite. Såja. Snyggt. Äntligen. Efter 2 timmars
paus. Första kastet med Stanley. Hugger på direkt. Ja, fint. Grymt. Så här ska de tas. Ingen jätte, men fin abborre. Ja, 500. Ska få simma hem. Trodde vi. Ja, just det. Linus en bättre abborre. Åh, oh, fin. Så ja. Grymt. Alltså, skönt. Två här ganska snabbt nu. Den här är lite bättre. Inte riktigt så som den där första jag hade på. Ja, men då har den här så. Den är ganska fin. Ja. Slukat den bra också. En fin abborre faktiskt. Har du våg? Ja, den här vägen nog inte. Nej, inte riktigt kilo kanske. 800 kanske. Men kanske hittat en fläck här, lite grundare. Den är riktigt fin faktiskt. Mm, verkligen. Så, ja. Det är mycket larver på, va? Ja, en annan del som vi ser. Ja. En del lopper här. Det är tydligen så still på botten. Så, men väldigt fin. Let's fish. Maten är varm. Vi ska käka lite. Och medan maten blev varm så lyckades vi dra två abborrar också. En på nästan 800 gram. Så det är sjukt smidigt att kunna bara dra igång den här. Den står och blir varm medan du fortsätter fiska. Ja, det är som det ska vara. Lite varm mat nu, lite energi. Då var maten uppäten. Vi är piggare och gladare, varmare. Så här blir påsen, heating packet, när den är använd. Den blir stenhård. Går att slänga i vilka sopor som helst. Inga konstigheter, det är 19 olika mineraler. Så inget farligt. Bara slänga i soporna sen när ni kommer hem. Jag kör in hela den här i diskmaskinen. Ja, sjukt smidigt. Perch kingen. Fint. Jag tror jag hittat betet för dagen. Stanley. Jag lyckades knipa en till här. Stanley. Väldigt fina färger. Det här är nog ännu större. Ja, jag tror det. Ja, riktigt kul faktiskt. Jag har hittat ett ställe här, lite grundare faktiskt. 3,5 meter. Och verkar jag vilja ha min jig. Nu är det Franks tur, tycker jag. Eller vad säger du? Ja, för fan. Det måste vara fisk. Fisk? Ja. Är det? Nej. Det är väldigt sprattligt, eller? Det är väldigt sprattligt. Det kan nog vara en abborre. Det kan nog vara en abborre. Det byttes från Eda till en... Är det hov? Läge eller? Oof, den är fin. Oh, den här är störst idag. Oh, den här är riktigt bra. Dish. Äntligen. Så ska den tas. Stanley. Jajamän. Ja, vi hittar betet för idag, tror jag. Sådär, vad vägde han, Frank? 1080. Jajamän, så första kilospåren då. Han är nog en 40, säkert 45-46 minst. Ja, det måste han nog nästan vara. Han är riktigt lång, nu ska han få simma hem. Jag släpper i han bara direkt. Yes. Så man kan vakna till lite. Ja. Snyggt. Fan, så kul. Äntligen. Ja, vi trasslar lite, eller jag trasslar in mig i Frank här. Och han krokar en abborre.
Det är ganska sjukt ändå. Men som sagt, liksom inhalerat. Han har tagit hela betet. Det är som sagt, de vill de verkligen ha att de tar den där den ligger still på botten. Då har vi lärt oss det också. Som vi sa innan. Snyggt. Kolla, fyfan, vad är massa stil. Ja. Ja. Då är vi på sista spotten. Ska vi göra ett tiotal kast här. Sen ska vi oss hemåt. Det börjar mörkna på lite. Och ja, där är det borta i sol nu. Vad fan. Så vi ska väl köra kast här och se om det kan smälla på något. Frank har fått lite fisk här förut. Dock inte mitt i vintern, men han hade fisk direkt. Åh jävlar. Jag tar den. Då var fisket slut för idag. Vi fick 3 gäddor och 6 abborrar. 6 abborrar och väldigt bra storlek på abborrarna. Frank drog en på 1080 och jag tog 2 där runt 750 gram. Tappade en väldigt fin i början av dagen. Kilos. Ja. Så det är helt okej då. Nu hittar abborrarna på slutet, så är det ju de räddade dagen lite i alla fall. Men ja. Vi tackar för oss idag. Ja. Det är bara gilla klippet och följ kanalen. Jajamän. Let's fish.